Jag har försökt att ge mig på att göra en mindmap omkring psykiatriska diagnoser. Ibland tycker jag att det är svårt att få en överblick över vad är det vi pratar om, vad är det vi jobbar med och hur påverkar varandra, hur liknar de varandra, de här olika psykiatriska diagnoserna. Jag menar att det skulle bli en rundel, men hjärnskador håller jag på att tappa bort så den får hänga här. Så. Det första som vi väl kan prata om, det är ju ångest. Ångestsyndrom är till exempel, och då så har jag bara gjort exempel på de vanligaste diagnoserna. Så det här är inte något övergripande på något vis, men det är ett sätt för er att få tanken och liksom hänga ihop på något vis. Generell ångest som det heter när man har ångest för många olika saker. Och fobier är när man har ångest för enstaka saker. Panikångesten är som kommer. Den jobbar man mycket med i psykiatri 1, så det blir inte så mycket här i psykiatri 2. Någonting som är kopplat här och som hamnar mitt emellan fick bli utmattningsdepressioner, utmattningssyndrom och PTSD, posttraumatisk stress disorder, som ju beror på ett psykiskt trauma, någonting som vi har upplevt att vi får en PTSD. Utmattningen ligger här vid depressionerna så att säga. De affektiva syndromen, som ju alltså är de känslomässiga sjukdomarna. Depressioner, vanligaste sjukdomen vi har. Och bipolär sjukdom, alltså manisk och depressiv. I närheten här ligger psykoser, därför att en del personer med bipolär sjukdom får också psykotiska tillstånd. Och det som är kännetecknande här är ju att man uppfattar verkligheten annorlunda. De sjukdomar som, när man pratar psykoser så pratar man ibland om schizofreni som den sjukdomen där man har psykoser. Men det finns ju också andra psykoser. Till exempel på grund av kriser, på grund av förändrade hormoner vid amningspsykos och så. Och vid droger och vid bipolär sjukdom kan man tappa verklighetsuppfattningen. Sen har vi hjärnskadorna. Vi har de medfödda och förvärvade hjärnskadorna. Alltså, och här finns ju demensen. Här finns ju att man har vad heter det, genetiska skador. Att man har syrebristskador som är medfödda. Eller att man har stroke. Så här finns det också en väldigt stor del som finns inom den somatiska vården. Och därför så ligger neuropsykiatriska NPF ligger här nere tillsammans med det här så att säga. Där har vi också autismspektrumstörningarna och ADHD och så många fler förstås. De här ligger nära varandra därför att ibland så finns det autism i de här hjärnskadorna. De kognitiva funktionsnedsättningarna finns i den här gruppen tänker jag. Alltså att man har svårt med tänkande, man har svårt med de exekutiva funktionerna som vi pratar om. Alltså att dirigera hela livet på något vis. Här nere hamnar personlighetssyndromen. Det som förut kallas borderline, som nu heter emotionell instabil personlighetsstörning. Eller de narcissistiska personlighetsstörningarna eller antisocial personlighetsstörning som förr kallades att vara psykopat. Här emellan ligger självskadebeteende, för ibland är det kopplat till en ångest för att reducera ångest. Ibland tillhör de ett personlighetssyndrom. Till exempel man kan ha tvångshandlingar, alltså att man är tvingad att göra saker. Och då kan det vara lätt att åtgärda ibland ifall det tillhör ångestsyndromet. Ifall det tillhör ens personlighet som man har levt med hela sitt liv, så kan man inte bota sin personlighet. Man lär sig leva med de här olika sakerna, så är det ju. Och när man tittar på till exempel emotionell instabil personlighetsstörning så finns det ju bra behandlingar nu. Fast det tillhör ett personlighetssyndrom. Ätstörningar likaså finns här. Det jag tänker det är att grunden i ångestsyndromen är att man är rädd för sin ångest. Det är därför som man
får alla möjliga olika symptom. Kris och stress är det som påverkar att man hamnar i en utmattning eller i en PTSD. Det här att man inte kan reglera sin stress. Så. Det är känslorna som påverkas när man har en depression eller en manodepressiv sjukdom. Där i psykoserna så är det uppfattningen av verkligheten som blir annorlunda. Så. Uppmärksamhetsstörningarna brukar man ju säga att neuropsykiatriska funktionsnedsättningar är. Och det som är problemet här när det gäller personlighetssyndrom är ofta, det som ofta beskrivs, det är att det är relationerna som är svårt att vad heter det, få någon ordning på. Så. Sen finns de med, alla de här problemen i varje fall, och de kognitiva här också. Så. Alltså att relationer blir sämre i de andra delarna. Ångesten finns med i de andra delarna. Stressen gör att allt det här blir sämre. Känslorna påverkas. Men i grunden kan man tänka sig att det kanske är så här det är. Ja, jag vet inte. Men här är en bild i varje fall.